Nu ska vi avsluta kvällen med Gunilla Jansson igen och andra delen. Fortsättningen på det här som vi ser förut. Och den jag har det där lite underliga namnet, tryggare. En gammal svensk barnsalm som man fick lära sig och som tryggare. Ja, alltså det ingen, ingen kan vara så trygg. Ja, alltså både väl det när man är 3 år och lär sig den där så... Så tror man att den heter trygga räkan. Ja. Vad ska vi säga mer? Jo, att det här är det sista. Efteråt så gör vi som vi alltid gör i vår lilla klok. Att vi bjuder er att stanna kvar en stund med oss och prata om det som har varit och med de som har medverkat. Och det kommer vi att göra i köket sen. För det vi har ju ett litet kök här, inritat ett litet kök på ritningen, men det fungerar ju liksom inte. Det finns inget avlopp och så. Men vi säger inte mer, utan nu avslutar vi med Trygga räkan med Gunilla Jansson.